Men du håller med mig va? Ja. Om, Jag håller med dig. Bara... Jag lyssna. Det är kul att lyssna. Jo men jag tycker så här. Man har ju tröttnat på vet eller nejporna. Jag har tröttnat på dem. Jag har tröttnat jättemycket på hazy nejpa. Jag vill gå tillbaka till originella. Ja, jag vet det, nej, men det som är bra med nejporna för 4 år sedan när vi drack nejporna, hazy nejporna, de var supergrymma, nya, wow, den drog in oss exakt, i den här världen. Exakt. Men den har gjort mig idag, jag orkar inte med den här, för folk har flippat, bryggerier har flippat, de bara, vi ska bara trycka in torrhumling. Den smakar parfym, de vet inte vad de håller på med och då blir jag så här, shit, nu saknar jag den originella ölen. Exakt. Därför började jag titta på öl som faktiskt var dunder för 10 år sedan, 15 år sedan. De ölen som inte ens jag visste var öl. Precis. Och så bara, fan, det här är också jävla gott, fan vad bra det här är. Och det är de här originella ölen, de här som är pubölen eller, bror jag drack Bishop's Finger. Du vet vilken det är? Nej men det är en öl, jag kan säga så här, det är en öl. När vi var typ 20 år gamla, alltså 17 år sedan snart. När man gick in i en pub, man såg dem, hade dem i kylarna. De var stolta att ha dem. Och jag tittade på dem och bara, fan vilken dålig öl. Ja. Jag bara, vem kan dricka sån öl? Jag drack en sån för inte så länge sedan. Det var första gången jag drack den. Nu är det äldre dagar. Ja. Nu är det äldre dagar. Ja. Ja. Och jag bara, fan, den är inte alls fint, dålig. Va? Jag tyckte den var... Skit då. Nej, jag tyckte den var nice på sitt sätt. Så tyckte jag den var nice. Så på ett sätt. Ja. Så de här nejpölerna, det är bra för de drar in människor i ölvärlden. Sen kanske om de släpper den här hazinessen och går till lite andra öl. Exakt. De kan gå tillbaka till de här originella. Det är därför idag jag uppskattar en riktigt god lager helst. Jag fattar. Vilken är dina topp 3 bästa stilar? Oj. Jag kan gissa dem. Det är enkelt, du känner jag kan säga. Det är fett enformig. Första är American West Coast. Ja, exakt. Ja. Exakt. Det är alltså West Coast IPA. Ja. Nummer 2 kommer nejpan, möjligtvis. Ja, och nummer 3. Lägg en nejpa till det. Jag kan säga, om då är det en hazy pale ale. Då kommer den in. Men det är samma sak. Ja, men, jag var ju så förut. Vet du vad det är? Okej, nu vill jag att du gissar på mig. Jag vet vilka. Vad är nummer 1 på mig? Du gillar pale. Är det nummer 1? Nej, inte nummer 1. Det är jättesvårt, jag ändrar mig hela tiden. Bro, ibland är nummer 1, det kan vara en gäst hogarden. Okej, ja. Till en lager, till en stout. Ja. Ett tag du var inne på portal också, jag kommer ihåg. Stout, men det har aldrig varit nummer 1. Du älskar sur öl. Nej, det har aldrig varit nummer 1 riktigt, men den har varit med där. Om du gissar idag då? Du gillar väldigt mycket beska öl. Beska än mig när det gäller ljusa. När det gäller ljusa kraftsalar. Alltså när det gäller West Coast. 2 jag älskar det. Helt, jag kan säga många gånger jag har sagt. Ja. Om jag fick välja en ölstil att inte kunna leva utan. Ja. Det är faktiskt West Coast. Okay. Men det, för West Coast kan komma, det menar. Den kan komma i 5%, den kan komma i 6,5%, den kan komma i deepa, den kan komma i olika format, den kan vara svag start, men det är West Coast, West Coast and West Coast. Har jag den så är jag nöjd, jag behöver inte ha någon annan öl. Men jag ändrar mig hela tiden. Så vad är nummer 1 idag då? Chips, vad är nummer 1 idag då? Tror du? Ja, säg topp 3 på stilarna. Okej. Ja. Jag vet inte ens själv, det är roligt att höra. Jag sa i West Coast grej, är det bäst? Ja, 1 vad jag tror. Sen 2, Dunder Pale. Okej. Okay. Vad är Dunder Pale? Alltså den ska vara lite så här. Det ska till och med vara en lager som har hållit på nästan gått upp till Pale. Att det är en lager som blev Pale? Till och med. Nej, inte lager. Alltså, du kan gilla från en lager till en Pale. Du är svår, bror. Mm. Du har väldigt... Men om jag säger såhär, förut jag gick från mycket West Coast, nejpa var först, Mecco, förut var hazy nejpa nummer 1 för mig. Nu. Det där är lager från Tyskland. Ja, du älskar den där jag gav inte såhär jättehögt faktiskt. Men du drack en lager till ett år alltså, gillar du den? Jag kan säga idag nummer 1, vet du vad det är faktiskt? Jag skulle säga att det är lager. Ja, ser jag inte ser lager 3 eller lager ljus, tysk, Helles lager. Det är för mig nummer 1 och det ska vara Helles, inte pilsner, det ska vara Helles, det är så här det renaste, friskaste, det är låg beska men den är super nice att dricka. Men okej, det är lager men det är just Helles lager, från Tyskland, också just från Tyskland.
Okej. Okay. Mm. Och nummer två, jag skulle, vet du vad det är? Mm. Alltså det är faktiskt pale ale. Mm. Ser du pale, då hade jag rätt. Ja. Då hade jag rätt. Men inte hazy pale ale. Nej. Som den här. Utan som det är lite mer mörk eller? Det är mera den här American pale ale. Mm. Som den, vet du, nej, den är inte mörk, men den kan vara lite orange. Men den är vad heter det, karamellig, den är bra malt och såna här saker, men den är inte hazy, det är inte så. Hey, spelar du in? Nej. Jag spelar in, vad roligt. Jag spelar in för fett roligt. Har man sin ölmaskin här. Maxan. Okej. Ja, det är helt. Ja. Den jag drackade in är speciell. Ja, men jag spelar inte in. Mm, den spelar du in. Nej, jag spelar inte in, bror. Jag spelar inte in. Nej, så nummer ett lager Helles. Nummer två American Pale Ale. Inte hazy. Mm. Ingenting hazy. Och nummer tre. Yes, va? Nej, där kommer West Coasten. Så den finns kvar. Okay, den finns kvar, men den är där. Men de två favoriten, det är så här. Oftast när jag tittar på öl, jag tittar efter lager. Jag vill ha bra, coola, det kan vara industrilager, men helst lager från Tyskland, för jag kan säga helt. Okej, ge mig svensk lager, industrilager som är. Svenska lager är Pistonhead, var kommer de ifrån? Pistonhead. Den ägs av Spendrups. Jag tycker att den är skitgod. Jättebra. För att vara ja. Nej, ja, jag har Pistonhead där de faktiskt. Är den, där, den är faktiskt väldigt bra. Ja, det är ingenting pengar för det här. Alltså. Den är väldigt bra, ja. Pistonhead. Jättebra. Visst, det är jättebra. Spendrups äger bryggeriet Brutal Brewing som gör Pistonhead. Grejen är att det här är Spendrups men typ craft beer bryggeri. Ja. De har en liten craft beer bryggeri, men det är det, de har så mycket pengar. Och Spendrups själv de kan brygga mycket av någonting. Och sälja det billigt. Det är konstigt att själva märket Spendrups suger, men det de har under sig är grymmare. De äger Pripps Blå. Mm. Pripps Blå, det är riktigt A-lagar öl. Men jag tycker den är helt okej. Okay. Tycker du? Ja, alltså det är en trea. Alltså jag ser inte att den är toppen, men det är en 3-3-25. Sofiero också, 3-3-25. Sofiero, det är sitta på tågen och halsa fem öl innan du kommer fram till festen. Men vet du vilka svenska öl som jag inte tycker om? Mm. Stockholms festivalöl. Den är skit, den smakar sprit. Den är från Krönlej. Den smakar jättekonstigt. Den smakar jag har jättesvårt med deras öl. Och så tycker jag inte om Norrlands guld. Jag gillar inte Norrlands guld heller. Det var det. Nej. Den är fan god alltså. Va? Nej, men den är typ en 2,25, 2,5. Nej, 2,5, 2,25. Jag ger den där. Så Pripps Blå ger högre. Pripps Blå är bättre. Gissa vilken som jag tycker faktiskt om som har förvånat mig. Sofieron, mannen. Sofieron är inte alls dålig. Men jag har gett den 3,25. Men vet du vilken av svenska ölen faktiskt jag tycker mest om? Falcon Export. Falcon? Ja, Falcon Export. Jag tänkte precis såga Falcon. Nej, Falcon Export, för den har en jättebra beska. Och den är, I Norden, ja. Vet du det är inte, vad heter det, Heineken och sånt där shit. För mig det är Lappinkulta. Jag älskar den där ölen. Ja. Den är fan den godaste, det är en bland de godaste ölen jag vet. Alltså, Lappinkulta. Mm, av husöl. Jag håller med dig. Alltså av husöl. Vet du, en till öl som är helt sjukt. Du har hört dem förut. Nej, det här är den normala. Arboga. Original. Det är många som gillar den. Nej, Arboga original. Jag hade druckit den starka, äckliga på 10%. Hemskt. Nej, det var bara challenge. Jag gjorde challenge. Jag fick kanske 2000 views på den. Jag värmde upp den. Vi måste ju värma den i vatten till 55 grader. Det blev som glöggmannen. Det är challenge. Okej, fine, do it. Men en vanlig Arboga är faktiskt väldigt okej. Okay. Jag har gett en typ 3,25. Men det finns ingen svensk sån här industrilager som har gett högt. De ligger på 3,25, 3,5 max. Max 3,5. Men däremot när du börjar komma in på, de här som den här som du tog upp nu, Bex. Ja. När det kommer in på Tyskland, när de är industrigrejer, bror, det är någonting annat. Det är någonting helt annat. För de följer så här renhetslagarna, men det är inte bara det. Den är jävligt god. Jag har en öl, jag ska visa dig. Jag har den. Och Spaten, Haugarden, mycket öl. Jag ska visa dig en lager. Yes, resten är suger. Du vet de här Perfect Draft, jag köper aldrig två gånger samma. Ja, den här är du, va? Nej, jag har inte gjort det. Jag ska visa dig vilken jag gjort det på. Jag ska hämta den. Jag köper en keg två gånger. Det är den här. Mannen, den är den bäst. Jag har gett den 4,75. Det här är nästan en femma. Den här. Den här, mannen. Den här. Schneider Bayerisch Hell. Mm.
Nice. Den följer bayerska renhetslagarna från 1500-talet. Wow. Det innehåller vatten, jäst och humle. Inget skitsnack. Och den är så ren, mannen. De renar vattnet. De filtrerar vattnet till den nivån de vill ha den helt rätt. Mm. Och när bryggerier filtrerar sitt vatten, då vet du att de är på next level. Det är inte så här kranvatten och sen de kör. Det är många så här bryggerier, de filtrerar inte sina vatten, men de här filtrerar sitt vatten. De gör det riktigt bra. Den här kommer in på 4,9% och den dricks, mannen. Du kan dricka den. Och må. Nej, den är så god, den är så ren. Den är som... Du känner kornen, hur kvaliteten är. Den är helt vansinnigt. Så det är första gången jag beställer en keg två gånger och det här är första gången jag har gjort det. Det är den här och det är en lager. Ja, oh, den är fylld. Ja, ja. Den är helt ny. Bryggeriet. Nej. Ja, jag vet inte vad det är. Alltså, det är tyskt. Det är från Tyskland. Craftsmanship with local ingredients from Hallertau and Gaul. Du vet, de brygger den här i Bavaria. Den här ska du alltid tycka så här. Och de skriver det för land. Det är från, du vet, malten är från samma plats. Det tänkte jag, Uppsala. Den är från Uppsala. Det är deras lagar. Det är samma sätt de har bryggt på sen. Bönderna är därifrån. Där är den här de tillverkar den där. Ja, det här är, ja, Hitler tog över den här. Och efter att Hitler tog över den här, de bombade sönder den. Varför? Men sen efter kriget var klart. De amerikanerna, de behövde få tillbaka dem. De betalade och byggde upp bryggeriet igen. Ja. Okej. Så de byggde upp bryggeriet igen för att sina soldater och sånt. Du vet, de var ju födda efter andra världskriget. Det var ju uppdelat sen. Precis. De behövde ju ha bryggeriet, så de fick upp det här igen. Men här, ja, Hitler har varit i det här bryggeriet. Han var där med sina furer. Ja, ja. Landergraden. Ja, exakt. Landergraden. Så tyska öl, det är de bästa lager som finns. Jag vet inte. Du är en baxare. Han är en baxare. Han baxar min öl. Kom, slå dig ner. Ja, jag ska slå mig ner. Nu ska jag gå med. Slå dig ner. Ja, så det är de ölgrejerna. Ja, precis. Jag har fastnat på mina tre. Ja, men när vi drack som mest, det var nejpa. Vi drunkade i nejporna. Ja, det var det vi gjorde. Och du köpte så mycket från glasbanken. Ja, men de har roliga bryggor. Och det var dry and bitter. Dry and bitter. Du knarkade dry and bitter. Men det var för att de hade bra bäska. De var skitgod öl. Ja, nej, men de har jättebra bäska. Och sen Gamma ett tag också körde vi. Gamma blev det. Ja, Polly. Polly ja. Dödade vi. Gamma var ju du som inte ser med Gamma, jag fastnade. Ja, det var lite... Men Dry and Bitter var det absolut topp ett. Jag kommer ihåg när du... Och sen någon gång du blev besviken när de... Ja. Du hade köpt någon drömbit, du blev besviken för det höll inte. Nej, det brukar inte. Det brukar hålla. Då brukar jag bli jättebesviken. Det är det. För man kan bli lätt partisk. Men det fanns en grej. Man kan tro att allting är bra bara för att det är den bryggeriet. Den när den var sönderhumlad, jag tyckte det var gott. Ja, och då gillade inte jag den. Ja. Du älskade det. Ja, men idag hatar jag det. Ja, det är så fucked up. Du tyckte om, men jag förstod att du gillade det. För du var, nej, nej, men jag var den där procenten handikappade som tyckte om det. Typer och sånt ska inte alla bryggerier hålla på. Vet du vilka som håller på med det? Omnipojo. Och det är den här bara... Fermenterarna? Nej, inte fermenterarna. Stigberget, Overbrewing. Stilen som Overbrewing, nej, Omnipojo kör. Stout? Nej, det här med F. F. Så ser ut som ett solnedgång. Det är en... Pratar om en ölstil? Ja, som Omnipojo gör. Neipa, så heter den. Det är en serie. Är det... Vad heter det? Är det Neipa? Ja, det är Neipa. Okej. Okay. De gjorde singel, dubbel, tipa. Och så gjorde de Quadrator. Okej, du menar... Det börjar på F.
Fata Morgana. Fata Morgana. Ja, när Fata Morgana är fel. Om du ska dricka te. Men vet du, jag saknar Omnipollo som den var förut. Sen gillar jag ska vara ärlig. Ska vara ärlig. Jag gillar inte den längre. Jag gillar inte dem alls. Jag har tappat mycket dem. För dem. Och vet du, jag gillade när de hade ölen i flaskan. De var dyr, inget roligt alls. Deras Fata Morgana var godare när den kom i flaska. Den om ni gillar suröl, surölmänniskor ska gå till Omnipollo. De har en hav utav suröl. Jag gillar ändå inte Omnipollo, vet du varför? För de tar 110 kronor, 100 kronor för deras öl. Jag vet. På Systembolaget, jag blir såhär, alltså, nej jag köper dem inte. Jag skiter i, jag bryr mig. Jag tänker köpa. Man tappar respekt. Som den här Arpus som du köpte. Jävla 60 kronor. Omnipollo hade dragit den för 150 kronor. Ja, exakt. Ja, nej. 140, och det är från bolaget, jag lovar dig. De är handikappade. De är nej, men det är det. Omnipollo gör så överdrivna grejer. Nu, då Arpus har halva priset. Nu, han har inte fan på med en grej men längre. Han är, har ju byggt. Har du varit där? Nej. Jag vill gå dit. Ska vi inte gå dit någon dag? Det kan vi göra. Jag var i Stigbergets hak. Två gånger. Har du varit på vatten? Ja, två gånger. Ja, ah, Stigbergets fot. Ja, exakt. Att det började, va? Inte, det är inte själv, det är inte det, va? Nej, jag nej just det, du ville testa deras West Coast. Ja, det var provar du måsen? Det var en helt annan grej där. Ja. Uff, vad gott. Den var det. Fy fan vad gott. Sen han själv som jobbade där. Ja. Han bara provat den här, det var någonting. Annat. Bro, jag fick nästan tårar, den var skitgod. Jag bara, ja. Shit, vad är det? Han förstod min smak på grejer. Till slut, så han bara, hörru, jag tror den här kommer nyligen. Bara, nej, det är fattig fat. När det är godare på fat. Ja. No, single malt var varför? Godare på fat än på burk. Det var en helt annan grej. För oftast när den är på fat, den är så färsk. Kan jag ta en ja, den är så färsk. Den kommer in kanske bara några dagar. Alltså, du kan få den bara. Den kanske har gått så här, 3 dagar och så ska du dricka den. Och den är på fat. Så det betyder att den har, du vet, ju mer mängd öl i en stor fat, det är ingen syre. Oh, det finns inget syre där. Ja, det är samma sak. Jag får nostalgi av Simco-känsla. Men det här... Det här, bryggeriet som har bryggt den här ölen, jättebra och den är superfärsk, vet du hur färsk den här är? Alltså det har knappt gått 2 veckor och jag har fått den. Jag fick sån tur att få den här för att den här gick ut, den här blir gammal i mars nästa år. Okay. Och de har, 8 månader på sina kegs. Okay. Så jag vet, har jag fått den i juli, mars, det är 8 månader. Så jag har precis fått den. Precis när de fick in den, ny, de skickade den till mig. Så den är som bäst nu. Ja, precis. Vocation vill att deras öl. Man ska passa sig för öl som kanske bryggdes för 2-3 veckor sedan också. Man ska passa sig. Karaktären har inte kommit 100% då. Men det kan bli bättre karaktär. Det kan bli sämre också. Oftast blir den sämre. Vissa öl blir sämre. Vet du varför det blir sämre? Då gör de det på riktigt. De som går snabbt sämre, då har de byggt ölen på riktigt. Enligt mig så tror jag att de har gjort det på riktigt då. Grejen det som håller längre, jag skulle vilja det är någon fusk. Jag skulle vilja säga så här. När den är jättehumlad, den måste drickas. Det blir bränsle till slut. Ja, grejen är oftast när den är superhumlad, den kanske, när du tar ut den, den kan vara helt fucked up. Men den kan vara bra om 2 månader. Precis. Men de som brygger... Men de som brygger... Ja, men oftast är de supertorrhumlade. Men det behöver inte alls vara så. För oftast ibland de ölen är mer känsliga för... Om tiden går, humlen blir väldigt... Den kan bli vad som helst. Exakt, du vet inte hur den kommer smaka. Exakt. Så de är jättesvåra att brygga. Hejsiga öl är jättesvåra. För du vet inte hur den blir om 2 veckor. Eller 3 veckor. Eller 1 månad. Du bara, wow, den är skitäcklig. Ja. Medans Vocation, de vill, därför jag tycker de här ölen som de gör nu, de här enkla, hazy, men inte för det. Vocation. Vocation gör jättebra öl från England. Det här är craft beer, bror. Den är jättefin, keg. Jag gillar färgen. Det är craft beer i keg. Som, alltså... Och när du får den i keg blir den ännu bättre. Jätte, alltså kolla. Skummen är kvar, färgen. Det är jättefin öl. Det är en dunder öl. Arbetad öl. Vilken bryggeri var det du och jag hittade deras fusk innan när vi drack typ på Brygghus 19. Nej. Jo, det var den. Brygghus 19, den hette den där var med mangon i. Bror, när du och jag drack den första gången vi låg på golvet, vi höll på att dö. Grejen är, det var nice. Bror, vet du vad de hade gjort? De har lagt in. Vad hette den? Jo, men det var International Haze. International. Från Brygghus 19. Internationell ljud kallade vi den. Ja, men den var ju galen i början. Jag tyckte om den, men vi de hade ju lagt i riktig juice, mango. Det var fusket. Hur fan har de fått det till så här? Ja. Jag ville smaka på riktigt. Vi började flippa. Men du vet, de var smarta. De gjorde någonting. Kuksugare, ja. De och så gjorde... hittade... Och sen så... Kuksugare. Och sen så... Och, bror.
alltså. Ja, oh, för fan. Man. Shit, nej, det var roligt. Ja, den där var riktigt. Såg vi fågeln? Ja, jag vet, det är en fågel. Ja. När jag kom på International Haze, men då var vi... Jag blev arg på den, för den var god, jag blev ledsen. Du vet, det var 2019, va? Alltså det var precis början på våran karriär. 2019, början av 2020. Början av 2020, då dök den upp. Ja, vi blev besvikna. Vi var så imponerade. Hur fan har jag inte sett till att smaken kommer på det här sättet? Saturday Helicopter. Ja, där är snuten. Hej. Ducka. I alla fall. International Haze. Det blev till internationell ljug. Men det som var bra med det, vet du vad det var? De hade maxat den med citra. Det var det som gjorde så att vi accepterade. Och jag älskade citra. Ja, och jag tyckte om International Haze. De blåste människor som oss, men så deras men sen hade de någon mer ljug, laktos i. De hade laktos, just de hade som mango. Just det, skummen. Ja, de just... Nej, mouthfeeling, skummet, exakt, allting. Ja, allting. De hade maxat den med ljuget, men den var bra ljug. Vi försökte kontakta dem och bara, hörru, ni är konstnärer, för att grejerna, man kunde inte få det sådär. Nej. Det ska smaka tydliga frukter. Nej, men de gjorde, smart... vet du vad jag kan säga, att på den här tiden de gjorde pengar. De gjorde så mycket pengar. På samma som mig och dig? Ja, de gjorde pengar för folk bara, wow! Ja, exakt. Men sen så när folk började fatta att det är juice och det är laktos. Därför de inte brygghus 19, det fanns bara 2019, de vet att de kommer konkurrera 20. Nej, det finns fortfarande. De gör bra öl faktiskt. De gör bra öl, man ska inte tro att de gör sämsta öl. De gör med en annan bryggeri som ska ljudas. Ibland gör de en riktigt bra öl, men för det mesta mediokert. Men ibland de gör så, ja fan, det här är jävligt bra, nejpa alltså. En bryggeri som jag har inte förstått varför du köper mycket av den. Vet du vilken det är? Det är de här små burkarna. Finsken. Den här med röd. Bruski. Jag har inte köpt dem på fett länge. Bra, tack. Nej, men vet du, jag tycker om Bruski. Okej, Bruski är sur en gång. Sur som du hade lyckats. Den smakade nästan som hallonsplitt. Ja. Jag fattar, den var god. Jag har inte köpt dem på typ jättelänge. Det var Bruski gick runt på grund av dig. Ja. Ska man avsluta där? Lite eftersnack. Det var bra. Jag har spelat in allt, det vet du va?